Så, jag ska bestämma värdet på A och eventuella ytterligare rötter. Så jag tar och byter ut t här mot en 2 och får då 1 genom. 2 minus 1, det är 1 minus A då. Och så får jag 2 minus 4, det är minus 2. Lika med en halv. Och sen då minus minus så här, det blir plus. Så jag får 1 minus a halva är lika med, eh, förlåt plus a halva lika med en halv minus minus bredvid plus och sen då får vi ta och dra bort 1 på båda sidor så får jag a halva lika med minus en halv, multiplicera med 2 på båda sidor så får jag att a är lika med minus 1 så det jag kan göra då är att byta ut det här a ett med minus 1 så då får jag 1 genom t minus 1 Minus minus blir plus så blir ett genom t minus 4 lika med en halv. Sen för att titta då eventuella andra rötter så får jag lösa den här ekvationen och då förlänger jag med den här nämnaren här och den där nämnaren där. Och då får jag t minus 4 genom t minus 1 inom parentes gånger t minus 4. Sådär. Och så sen blir det plus. Och här blir det då t minus 1. Och så blir det t minus 1. T minus 4. Och det här är lika med en halv. Sätter på gemensamt provsträck. Så. Sådär, lika med en halv. Och så sen går vi vidare och löser den här. Så här får jag då T plus T. Det är två stycken T. Minus fyra minus ett är minus fem. Och här då så har jag T minus ett. T minus fyra. Lika med en halv. Och så tar jag den nämnaren och multiplicerar med täljaren. Och den täljaren och multiplicerat med den nämnaren. Så vad får vi då? 2 T minus 5 är Lika med T minus 1. T minus fyra. där och så multiplicerar jag in så får jag 4t minus 10 där. T gånger t det är t i kvadrat. T gånger minus 4 det är minus 4t minus 1 t till. Och så sen så får jag minus minus det blir plus 4. Jag tar och subtraherar med vänsterledet på båda sidor. Så, och så snyggar jag till. Så får jag t i kvadrat. Minus 4t minus t det är minus 5t och så sen får jag minus 4t igen så det blir det minus 9t här. Minus 10 det blir plus 10 på den sidan plus 4 det blir plus 14 och det här är lika med 0. Sen så löser vi det här med pq-formen. t är lika med halva den med ombytt det blir då 9 halva plus minus kvadratroten ur 9 i kvadrat. Det blir 81 fjärdedelar. Och så sen tar vi 14 gånger 4. Och så tar vi minus de fjärdedelarna. 14 gånger 4, 40, 56 borde det bli. Vi kan kontrollera 14 gånger 4. 56. Så jag får att t är lika med 9 halva plus minus 81 minus 56. 81, 56 minus. Lånar 10 där. Så får jag här då 11 minus 6. Det blir 5. Och då har vi 7, 6, 5. Det blir 25. Så det här blir 25 fjärdedelar. Så t är lika med 9 halva plus minus kvadratroten ur 25 är 5 och kvadratroten ur 4 det är 2. Så jag har två stycken lösningar här: t1. Då har jag 9 halva minus 5 halva. Och det är ju då 9 minus 5, det är 4. Så jag får då 4 halva, alltså 2. Och det var ju den rot som jag hade här. Den andra roten. Den är då 9 halva plus 5 halva. 9 plus 5 det är 14. Och det är lika med 7. Så svar här. A är lika med. Vad fick vi A1 till? Var har vi det minus 1. Och den andra lösningen kallar jag för T2. Den är 7.